Ja, annars funkar det inte. Utan markarbete går det inte. Nej, men om de då får lära sig att de tävlar, det vara lättare. Jag brukar säga att det är bra att vara på någon tävling per år. För då måste de träna på det där programmet och övningarna och alla de där grejerna. Jag är helt allvarlig.